Zelenskyjs tal till Sveriges riksdag lämnade ingen oberörd. Han är klivit fram som en otroligt stark ledare och är också en symbol för det mod och det motståndskraft som den ukrainska befolkningen visar just nu. Och han underströk ju det faktum att det här är ett attacken från Ryssland är ju en attack inte bara på Ukraina utan i grunden på demokratiska staters rätt att välja sin egen väg framåt och Europas frihet. Och det är därför som det är så viktigt att vi stöttar Ukraina i det här läget, och president Zelensky tackade ju för det stöd som Sverige ger Ukraina men också det internationella samfundet. Bad också om att vi ska titta på återuppbyggnad, och det där är väldigt intressant och det kommer vi jobba vidare med. Så jag tar med mig president Zelenskys ord nu när jag far vidare direkt till Bryssel för att träffa president Biden och de andra EU-ledarna. Han kallar även på mer vapen. Hur ställer du dig till det? Ja, här har ju vi precis nu kommit med ytterligare paket med vapen. Men vi är naturligtvis beredda att fortsätta arbeta med alla de former som vi kan stötta Ukraina med. Humanitärt, finansiellt men också militärt.